och simmar väldigt bestämt. Det gör de. De kämpar sig förbi så många hinder som möjligt och ta sig fram. Ja, det gäller att vara envis som gädda. Ja, jag förstår det. Hejsan YouTube! WWF:s tågturné rullar vidare och den här veckan pratar vi om fiskarna i havet. Idag ska vi få träffa vår kanske mest välbekanta rovfisk, gäddan. Så här års på våren får även gäddan vårkänslor och beger sig ut på en ganska lång vandring faktiskt för att få dejta andra gäddor. Hundratusentals gäddor simmar riktigt långa sträckor för att hitta den perfekta platsen där de kan leka, som det heter. Men det är inte alltid så lätt, för det har börjat dyka upp problem och hinder längs vägen. Och om gäddan inte får vandra så får det faktiskt ganska stora konsekvenser. Häng med nu, för nu ska vi följa med på gäddans kringelkrokiga färd i jakten på den rätta. Och vad passar det bättre om inte här, i världsarvet Höga kusten? Och vem ska man fråga om gäddor om inte en marinbiolog? Lotta, nu får du hjälpa mig här. Hur går en gäddvandring till egentligen? Ja, en gäddvandring är ju det att för det första, en gädda kan ju välja om den vill leka i havet, alltså om den vill fortplanta sig i havet, eller om den vill gå upp i sötvatten och leka. Ja. Väljer den att gå upp i sötvatten, så gäddan som lever i havet simmar då till mynningen av en å som vi har här nere. Och sen så börjar den, vi kommer följa den uppåt en bit här, den börjar då vandra, simma uppåt i ån. Och det gör den för att hitta någon bra ställe att leka på. Så det är ganska många gäddor i havet som har varit här och vänt innan de åkte ut igen. Så är det, absolut, absolut. Ja. Men ska vi följa gäddans väg en liten bit då? Ja, det tycker jag. Ja. Nu när man kommer och går längs vattnet här och tänker på att gäddan simmar ju faktiskt mot ströms. Mm. Och så kommer det en sån här väldigt strömdel av vattnet. Jag kan inte låta bli att fundera, hur klarar gäddan av det egentligen? Det här är en strömnacke, det är ju inte så hela vägen. Det är strömt, men just där är det lite extra och där får den kämpa lite. Men den har möjlighet, om man fortsätter en bit upp, då ser man att det är lite lugnare vatten där. Så har den kämpat igenom här så kan den vila lite längre upp. Ja. Men de är bra på att ändå liksom så här, kämpa sig. De är starka och smidiga gäddorna. De är bra på det. Imponerande. Ja, minst sagt, verkligen. Ja, men ett sånt här hinder ser ju faktiskt ut att vara lite övermäktigt även för en stark gädda. Vad säger du? Ja, här är det tvärstopp. Gäddan kommer ju simmandes, men här blir det tvärstopp. Så de kommer ju stå här och vänta och komma upp. Och det gör de inte. Det är för högt för dem. De klarar inte att hoppa den där biten. Nej, de är inga laxar. Nej, det är de inte. De är starka i kroppen, men inga bra hoppare. Nej. Så att för de här gäddorna så blir det tyvärr ingen lek. Nej. Och det där ser inte ut att vara ett naturligt hinder. Nej, det där är ju ett om oss människor byggt, det är ju en damm. Vi har ju en hel del här på grund av träindustriepoken. Man har ju flottat timmer väldigt mycket här i Norrland. Men vad kan man göra åt det här egentligen? Som vi har tänkt i det här fallet, och det är att man bygger upp med material, sten, grus. Så att botten sakta blir högre och högre. Och när vi väl kommer fram till dammen här så kan fisken simma över. Så att det blir som olika platåer så de kommer fram. Att göra sådana här åtgärder är ju förstås ganska kostsamt. Men just nu har vi möjlighet att jobba med de här åtgärderna tack vare ett stort projekt här i Höga kusten. Det finansieras av Postkodlotteriet. Och vi som jobbar ihop är WWF, det är Länsstyrelsen Västernorrland och Sportfiskarna. Kanon! Så då finns det hopp för gäddan här ändå. Det gör det. Om vi lyckas åtgärda ett sånt här vandringshinder, då kommer gäddorna och även andra fiskar kunna ta sig förbi och få tillgång till ett enormt vattensystem ovanför. Det är jättestora ytor med lämpliga lekområden. Så varför är det så viktigt att just gäddan ska få komma ut på sin vandring och föröka sig?
Det finns ju många andra fiskar i havet, eller hur? Men gäddan är vår främsta rovfisk och den sitter i toppen av näringspyramiden. Så om den försvinner så rubbas balansen på de andra nivåerna i pyramiden. Och det kan leda till övergödning och algblomning i Östersjön. Så vi behöver mer gäddfabriker. All right, nu så står vi vid Sörleviken som faktiskt är en exemplarisk plats för gäddor som vill dejta andra gäddor. Det är en gäddfabrik. Vad är det för någonting egentligen? Det är som en stor, väldigt grund sjö. Som du ser så är det mycket vegetation och det är någonting som gäddan gillar. Och det blir fort varmt här i vattnet på våren i och med att det är så grunt. Mm. Så att det här är ett ställe som gäddorna gillar. Vi har ju sett flera stycken hoppa här i vassen. Ja, visst gjorde det. Vi såg att det plaskade till ordentligt. Mm. Betyder det att de leker? Ja, det här är ju tiden för lek. Så att de kommer ju upp här via vattendraget från havet och så kommer de upp här och leker. Så när man ser gäddfabrik, då menar man att här produceras det väldigt bra? Ja, det gör man. Man menar inte en fabrik med skorstenar och så, utan det är en väldig produktion av gäddyngel. Det här är en gäddfabrik. Mm. Det går ett vattendrag bredvid här och då har vi lett in det i den här gäddfabriken. Och på sin färd hit så har alla såna här partiklar och näringsämnen och sånt sjunkit till botten, sedimenterat ner. Så de fångas upp här i gäddfabriken. De här gäddorna, de simmar ut i havet sen och lever där. Och sen så går de upp hit igen då, om några år i tanken, och leker. Ja. Och då har de inte blivit visade vägen av någon mamma eller pappa eller så, utan de bara vet att de ska hit. Ja, just där. Hur de vet det vet man väl inte riktigt. Men på något sätt så hittar de igen till sitt egna vattendrag, kan man säga. Ja. Mm. Och simmar väldigt bestämt. Det gör de, absolut. Ja, de kämpar sig förbi så många hinder som möjligt och tar sig fram. Ja, det gäller att vara envis som gädda. Ja, jag förstår det. Ska vi få gäddor och gäddyngel så måste sådana här platser finnas. I Höga kusten så är det väldigt ont om grunda vågskyddade vikar. Höga kusten är ju jättehöga berg som stupar brant ner i havet. Och så är det stora vattendjup nära land. Och det är ingenting som gädda vill ha. Så att gädda har ju en fördel att söka sig upp i sötvatten och leka. Det som jag tycker är absolut mest fascinerande med gäddor, det är det att de styr Östersjön. De kontrollerar hela systemet, kan man säga, att det är i schack. De är ju predatorer, de ser till att det inte blir för mycket småfisk och de bidrar till att motverka övergödning. Bara en sån grej. Så mycket gädda vill vi ha. Då har vi fått följa gäddans vandringsväg idag. De ligger ju faktiskt inte bara i vassen och trycker. Om du vill veta mer om gäddvandring och om vårt projekt att återställa Östersjöns livskraft så finns det många bra länkar här i beskrivningen nedanför. WWF:s tågturné fortsätter norrut och nästa vecka ses vi längst uppe på fjälltoppen. Missa inte det. Vi ses då.